I V5 avdelning 1 så startar nummer 1 Patron Mason och hästen tränas av Sten-Erik Svensson. Och du Sten-Erik, du har en väldigt lång hästbakgrund då, inom travet. Ja, det har jag faktiskt. Det har ju väldigt lång bakgrund. Jag har ju varit 40 år här på Åby och 30 år hos Ole Goop och även hållit på med hästar innan jag kom hit då. Vad är det som har gjort att du har hela tiden fastnat kvar i travet? Att du aldrig känt att nu byter till något annat jobb som inte är lika tidskrävande och lika fysiskt ansträngande och du har varit ute och kört i regn? Och... Det är väl det att jag tyckte det var så roligt att jobba åt Goop. Han var som rätta chefen och man fick egna initiativ och det var aldrig någon press och det var roligt hela tiden. Det var mycket löp och allt gick bra. Under dina 30 år, vilka var dina bästa hästarna du hade hand om? Ja, det måste ju vara den Princess V ändå som vann storchampionatet. Det tycker jag, det var den bästa. Idag är du amatörtränare, hur ser din verksamhet ut där hemma? Nu har jag ju 4 hästar. Jag har ju Patron Mason och sin mamma till de här hästarna och sen som är 3 år och så har jag den Intenso som Flemming har. Och idag startar Patron Mason. Det är en häst som har visat hög kapacitet men också problem med skador. Han har haft lite otur och inte klarat alltihop nu, men det finns rätt bra fart igen för klassen om man säger så. Inför dagens lopp, Ole Goop, lång distans och spår 1. Om vi börjar med Olle, hur bra är han som kust tycker du? Plus allting. Bra kust och bra häst och bra distans. Och nej, finns ingenting att klaga på. Ska vi se hästen som en spetsfavorit? Nej, det vet jag inte riktigt. Han är inte så väldigt beroende av spets, den hästen. Han kan gå rätt bra en 600 meter slut. Men vi känner Olle hur hästen... Det behöver man aldrig säga någonting. Utan han vet precis hur det ska... Hur ska det gå? Det hade varit extra roligt att vinna lopp när Olle kör och du tränar precis som förr i tiden. Absolut, det är ju jätteroligt för att jag ser ut så många vinnare åt Olle under årens lopp. Det är jättemycket vinnare, kanske det är hundratals vinnare. Så det är ju jätteroligt. Lycka till! Tack så mycket.